Lyssna och säg efter. Öva uttalet. Repetition. Är och heter i är det. 3, 2, ja, nej. Det här. En familj. 2 familjer. Har. En dotter. 2 döttrar. En son. 2 söner. Det här är min familj. Jag har en dotter och en son. Min dotter heter Marie. Min son heter Thomas. I min familj är det 3 söner och 2 döttrar. Mina döttrar heter Åsa och Anna. Mina söner heter Peter, Thomas och Claes. Heter din dotter Lisa? Ja. Heter din son Peter? Nej, min son heter Claes. Repetition. Det här är min familj. Har. En fru, 2 fruar, en make, en man, 2 makar, 2 män, en syster, 2 systrar, en bror, 2 bröder, ett syskon, 2 syskon. Det här är min fru. Hon heter Marie. Det här är min make. Det här är min man. Han heter Thomas. Jag har 3 systrar. Jeanette, Sara och Linnea. Jag har 2 bröder. Anders och Jesper. Jeanette, Sara, Linnea, Anders och Jesper är mina syskon. Repetition. En man, en mamma, en mor, en pappa, en far, är, en syster, en bror. Grammatik. Genitiv. En kvinna, 2 kvinnor. En kusin, 2 kusiner. En farmor, en mormor. En farfar, en morfar. En farbror, en morbror. En faster, en moster. Min mamma, min mor, är en kvinna. Min pappa, min far, är en man. Lägg till ett s så blir det genitiv. Mammas barn. Min pappas mamma är min farmor. Min fars mor är min farmor. Min pappas pappa är min farfar. Min fars far är min farfar. Min mammas mamma är min mormor. Min mors mor är min mormor. Min mammas pappa är min morfar. Min mors far är min morfar. Min pappas, min fars bror är min farbror. Min pappas, min fars syster är min faster. Min mammas, min mors bror är min morbror. Min mammas, min mors syster är min moster. Min morbrors och min mosters barn är mina kusiner. Min farbrors och min fasters barn är mina kusiner. Repetition. Heter, har, bor, i.
En tjej. 2 tjejer. En kille. 2 killar. En kompis. 2 kompisar. En vän. 2 vänner. En flickvän. 2 flickvänner. En pojkvän. 2 pojkvänner. Min kompis heter Lisa. Min flickvän heter Anna. Jag har en pojkvän. Han heter Thomas. Min kompis heter Lars. Han bor i Duved. Min kompis Lars bor i Duved. Vad heter din kompis? Hon heter Åsa. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.